kanske inte är bra för mig. Tror jag behöver dig ändå. Vi träffas av sex ibland. Du ringer ditt ex ibland, vad fan händer? Båda vet nog att vi träffar andra, men vi blundar när vi gör det med varandra. Tar emot när du ber mig att stanna. Går jag hem så ringer du till någon annan. Kan inte få det till sakna dig. Ändå är det det jag tänker på. Såklart det blir fel ibland, speciellt när vi ser varann med någon annan. Du vill ha något som håller i längden, men du vet att vi gjorde det bättre. Gå därifrån för jag kan inte se det. Så vi här, hur fan gör vi nu? Jag vill bara ta på dig, var med mig. Lilla baby, känns det ensamt nu? Jag kan ångra ibland att vi fuckar ur. Vi ser inte solen, ingen sand mellan tårna. Ingen fucking semester, men vi vill inte jobba. Det känns som vi går där med ångest tillsammans och väntar på sommaren. Vem bryr sig om vintern, om våren, om hösten? Det funkar på sommaren. Vi bråkar, vi skriker, vi knullar, vi blundar tillsammans och somnar. Men när ska vi vakna? Nu står vi här, hur fan gör vi nu? När alla våra längder är slut. Och det vi håller på med är sjukt. Men ingen annan rör mig som du. Nej, ingen annan rör mig som du. För alla våra längder är slut. Och det vi håller på med är. Du vill ändå ge dig en chans, och jag undrar hur tänker du nu?